EU har beslutat om att dela ut 750 miljarder euro till länder som har drabbats av corona. Men kritiker menar att pengarna inte egentligen handlar om att hjälpa corona-drabbade länder utan att rädda misskötta ekonomier och finansiera dyra projekt i andra länder. Så som medborgarlön i Spanien till exempel. En som har varit kritisk till detta är då Ilan Saade som är partiledare för Medborgerlig Samling. Jag har med mig honom idag. Välkommen Ilan! Tack så mycket! Så en majoritet av partierna i riksdagen, inklusive Moderaterna och Kristdemokraterna, tycker att det här är en bra idé. Varför tror de det? Jag tror att man helt enkelt inte vågar stå upp för principerna när det väl kniper. För att man har väl förmodligen gått ihop med sina partikollegor i Europa. Och så säger man lite grann så där i smyg att ja, vi gillar ju inte det här egentligen. Men när det väl kommer till kritan så röstar man för. Det som är unikt skulle jag säga i det här är ju att varenda parlament i hela EU har ju makten i sina händer. Säger ett enda parlament nej till det här skuldpaketet, då måste ju allting tas upp på nytt och omförhandlas. Så makten ligger faktiskt i händerna på Sveriges riksdag. Och eftersom två partier redan har sagt att man kommer att rösta nej, det vill säga Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet, så är det bara att räkna mandaten. Moderaterna och KD har makten i sina händer. Vad tänker de göra åt det här då? Men varför vill de inte kämpa emot det här då? Ja, som sagt, jag tror att det handlar om att när man är med i en klubb så till slut så vill man inte vara den där obekväma som fäller ett jätteförslag. När det är verkligen 5-12, då blir man inte så populär bland sina kompisar i Bryssel. Och sen så tror jag ärligt talat inte att det finns ett jättemotstånd inom de partierna heller när det kommer till kritan mot att EU ska fortsätta att svälla och svälla och svälla. Det är lite av en läpparnas bekännelse inför väljarna att ja, vi vill ha ett lite smalare EU och så. Mm. Men när det väl kommer till kritan, då faller man till föga. Men du menar att detta egentligen inte handlar så mycket om att hjälpa corona-drabbade länder utan det handlar om att finansiera diverse projekt och hjälpa misskötta ekonomier. Kan du utveckla lite på det? Ja, så här. Alltså för det första så när det här väl kommer i rullning så kommer väl förhoppningsvis en hel del restriktioner redan att ha hävts. Så att när politiker på hög nivå ska försöka med sådana här gigantiska stimulansåtgärder så blir det alltid så att åtgärden kommer ju i regel för sent. Och det ställer ofta till mer problem än det gör nytta. Så för det första kan man ha en ganska kritisk inställning till själva idén som sådan. Men sen den andra biten här, det är ju att Sverige har drabbats hårt av corona. Varför ska inte Sverige få en stor del av de här bidragen och bli nettomottagare istället för att behöva betala stora delar av det här? Jo, därför att verkligheten är den att det finns ett antal stater inom euron som har stora skulder från början, stora ekonomiska problem. Och vad gör man nu? Oj, vi hittade en förevändning för att kunna pumpa in pengar i de här staterna på bland annat Sverige och Danmark och Tysklands bekostnad. Ja, coronan blir en perfekt förevändning. Det är ingen slump att Europeiska centralbanken har uttryckt sig väldigt positivt i det här och att man vill ha någon form av permanent fondlösning för att kunna fortsätta med det här. För det här är ju... Men kan du förklara lite mer om det här med Spanien exempelvis? De vill ju testa på medborgarlöner och så vidare. Så du menar alltså att vi svenska skattebetalare ska finansiera deras medborgarlöner? Ja, det är väl käckt. Nej, men skämt åsido. Där är länder som Spanien och Italien som har pensionsordningar också. Det är inte bara de här medborgarlönsprojekten utan även pensionsordningar som är betydligt förmånligare än vad vi har här i Sverige. Samtidigt som de har lägre skattetryck än vad vi har här i Sverige. Så att det är ju inte riktigt rimligt kanske att ett land som har högre skattetryck, som har sämre pensionsordning, ska betala sig
till stater som inte fungerar som de ska. Och nu vill ju dessutom Socialdemokraterna, de driver på nu för att höja fastighetsskatten och kapitalskatten och allt sånt. Men behövs inte de pengarna då i Sverige, de här över 100 miljarderna som ska till EU i den här fonden? Ja, har inte Sverige problem nog? Jo, vi har lag- och ordningsproblem som heter duga. Vi har äldre som är fattiga. Vi har ganska mycket att ta hand om här. Och inte minst så har vi ett högt skattetryck som gör att företagande och nya innovationer och satsningar på framtiden inte sker i den takt som det borde. Så att naturligtvis har vi de behoven. Och jag är absolut en stor vän av alla europeiska folk. Men en sak är säker, och det är ju att pumpa in pengar i statsapparater som har problem med korruption och som inte fungerar. Det är inte att hjälpa i långa loppet. Det är bara att liksom upprätthålla ett dåligt system. Det är inte till spanjorernas och italienarnas bästa i långa loppet, och inte för Europas heller. Ja, mer och mer bortkastade skattemedel alltså. Tack så jättemycket, Ilan, för att du kunde vara med mig och diskutera det här idag. Och tack allihopa för att ni tittade på Riks. Thanks, Megan.